All the eyes on me, all the eyes are not on me. Yeah. All the eyes on me, all the eyes are not on me. All the eyes on me, all the eyes are not on me. Hej allihopa, god morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördag, det är den 27 januari och klockan är typ 7:50 på morgonen. Och jag, men gud vad blott det blev. Och jag är uppe tidigt trots att det faktiskt är lördag för jag ska till frisören. Och alltså jag har bokat tid 9 på morgonen för alltid när jag är hos frisören så tar det typ 6 timmar. Och för att inte hela dagen ska försvinna så tänker jag desto tidigare man är där desto liksom bättre så har jag lite kvar av dagen sen. Så att vi ska till frisören nu och ni får hänga med. Jag är i frisörstolen här på Rapunzel och Sweden och Nathalie där nere och kommer snart och ska fixa mitt hår. Så jag plockar ut alla mina extensions. De har vuxit en del nu för jag tror det var 7 eller 8 veckor sedan jag var här sist. Och jag brukar komma hit var 7:e vecka. Och så vet jag inte om vi ska färga håret eller någonting. Jag brukar ju göra det för att jag tycker det är lite kul. Men jag vet inte vad vi skulle göra i så fall. Så jag ska fråga Nathalie, vad tycker du? Och sen det hon tycker, det får hon helt enkelt göra. För att hon är jätteduktig. Så att jag litar på att om hon får göra som hon vill, då kommer det bli snyggt. Men då är det bara att köra. Nu har vi i alla fall satt massa folieslingor i hela mitt hår. Och jag ska inte bli blondare i längderna. Men jag ska bli... De ljusar bara upp lite i mitt eget hår. Så här ser jag ut nu. Skitsnyggt. Så får vi se hur håret blir. Jag har ingen aning om vad jag förväntar mig. Men det kommer troligtvis bli superbra. Nej, det heter det. Vad sa du? Bajalage? Mm. Ja. Så att nu är det liksom lite kul. Och Nathalie håller på att lägga i en nyansering nu. Så att det ska bli lite, vad sa vi, kallare? Det ska bli lite kallare igen. Så vi ska ta bort alla gula pigment. Ja. Så snart kommer det att vara fint. Men alltså, ja, känner mig lagom snygg sådär. Blir det mycket som du filmar som du måste klippa bort igen? Ja. Jättemycket, men alltså bättre att ha mycket material. Och så kan man ta små, korta delar. Mm. Alltså jag brukar ha typ en timme, alltså 47 minuter brukar vara ungefär ganska perfekt. Och då blir det ungefär en kvart. Mm. Så att jag klipper ju bort egentligen, alltså filmar en timme så klipper jag ju bort 45 minuter av den timmen. Så mycket väl kanske när man så snabbspolar lite. Och... Ja, och sen typ som det här, då blir det kanske ett litet klipp från den här, men jag måste välja vilken vinkel ja. Som blir bäst liksom. Ja, du kan ju skippa den när jag hade... Den här, hallå? Lilla luggen. Sådär, nu är jag inte gul längre utan nu är jag bara kall blondin. Och så det blev ändå större skillnad än vad jag skulle tro. För att det är fortfarande min egen hårfärg här i botten. Och sen bara det att hon har lagt slingorna, eller nej, bajalage, jag sa fel. Det är tydligen helt olika saker. Men jag är faktiskt väldigt nöjd. Nu är Nathalie och hämtar lösor bara. Så ska vi sätta i så att mitt lilla hår blir lite längre. Men jag ska inte prata så himla mycket för att som ni hör är det musik här i bakgrunden. Och då blir det ju copyright på min video. Men så är det en snabb update med färg. Vem som har kommit? Min snygga sambo är här. Det är första gången du är på Rapunzel. Ja. Vad tycker du då? Är det fint? Superfint. Visst är det? Och mitt hår är klart. Hörrni, titta på det här. Alltså, vilket prinsesshår. Ja, verkligen. Rapunzel är ju prinsessa så det passar ju bra. Ja, alltså det här. Alltså Nathalie har ju som vanligt överträffat sig själv. Jag är jättenöjd. Och den här delen av videon har varit i samarbete med just Rapunzel och Sweden. Och jag kan varmt rekommendera er att ni går hit. För att, ja, jag känner mig som en prinsessa.
Nu var jag fin, va? Ser du som en prinsessa. Tack. Så fint. Filmar du en gång? Så här ser det ut. Superfint. What a girl. What a girl. What a woman. Oh, thank you. Men jag måste visa en till sak. Lisa, kom här. Ska du göra sitt lik sitt eller? Nej, jag såg att det var någon som kommenterade i min förra vlogg. De bara, vad är det vita på Lisas öra? För jag stod så här på slutet. Aha. Och det är hennes öra som så här viker sig ut och in. Så att ibland åker det så. Alltså så att det ligger så. Och då ser det ut som att hon har någonting där. Alltså någon sjukdom. Men det är bara hennes öra som viker sig. Ja. Så, men nu ska vi gå och käka lunch, jag och Jesper. Yes. Så mysigt. Eller du också ska få... Hon ska också med. Och du ska få titta på när vi äter. Hemska dag. Ja. Aldrig kul. Men alltså håret. I'm happy. Mycket, mycket fint. Ja. Så, nu är vi ute på stan. Och vi tänkte faktiskt att vi ska gå till den här... Alltså eftersom att vi har Daisy. Och vi vill ju få en restaurang där man får med sig en liten hund. Men det samtidigt finns någonting som är vegan. Så tänkte vi att... Eller jag tänkte att jag ska ta med Jesper till den här restaurangen Linglong som jag var på... I min förra vlogg tillsammans med Petra. Ja. Så får du också prova på det. Det tycker jag. Något som är superbra. För det var verkligen jättegott. Och det ligger där. Vad heter den? Linglong. Det är där. Hoppas det är öppet nu den här tiden. Det kanske är stängt. Det står att det är stängt. Får vi gå någon annanstans? Gå någon annanstans helt enkelt. Varför är det typiskt. Men det är väl att de har så här, det här är ju en restaurang. Ah. Då är det lunchtider, middagstider och det är varken lunch eller middag nu. Då går vi ner igen. Vi löser det. Ha, ja. Vi hamnade till slut på Reload Superfood Bar här vid Hötorget. Så att vi har varsin mega stor sallad. Så gott. Mm-hmm. Jesper kunde inte hålla sig så han har börjat käka. Vad har du här då? Massa gott. Allt möjligt. Och här har jag, så det är med omf och så är det bulgur. Självklart avokado. Vi har en god smoothie här. Lite cola zero. Alltså det som gjort för en bra lunch liksom. Och så har vi Daisy på med oss. Jag har ju också med. Jag är duktig. Been knocking at your door. I know one thing for sure. Så, nu är vi hemma. Klockan är faktiskt ganska mycket. Alltså jag vet inte hur vart tiden tog vägen. Men klockan är 6 som ni ser. Nästan 17.53. Och vi kom precis innanför dörren. Och allt vi gjorde egentligen var bara att äta lunch. Eller vart såhär sen lunch, tidig middag. Men alltså vi lär ju käka middag senare igen också. Men på vägen hem så var jag faktiskt och köpte godis. Så att just nu sitter jag och smackar på godis. Det här är jättegoda. Jag fick tips om de här i... Det finns en grupp på Facebook som heter Vad lagar du för veganmat idag? Och jag kan varmt rekommendera er alla att gå in i den. För man får så mycket inspiration till så här veganska recept eller veganska produkter. Och de här är så här från Bubs. Jag tror de håller på att säljas ut nu för de är alltid på rea. För det är så här, smakar typ... Det står att de ska smaka typ skumtomt och julmust eller något sånt där. Då. Ja, väldigt goda faktiskt. Så jättegoda. Och enligt vegangruppen ska de här vara veganska. Och enligt ingredienslistan vad jag förstår som så är de det. Väldigt gott. Men faktiskt, nu så ska vi gå ner i källaren och hämta lådorna. För att alltså, än är vi inte klara med den här rensningen till bloppisen imorgon. Och den är redan imorgon. Jag är lite nervös. Men det blir säkert jättebra. Källardags. Är du redo? Adventure time. Äventyrsdags. Kom, ta dig vän. Okej, okay, då går vi ner i källaren. Jag får en känsla av att vi kommer spela. Men vi tar med lådorna upp väl? Mm. Och gör det här uppe. Mm. Och jag får inte bära med mina opererade bröst. Så det får Jesper göra. Så jag går ner och pekar och så får du bära. Vilken tur att jag inte har opererat brösten bara. Ja, det är faktiskt väldigt tur. Okej, okay, yeah. Let's go! Open it! Det ser ut som kaos där inne. Ja, det är kaos också. Det ser ut som 7 svåra år. Så är det. Ja. Ja, det där kan vi klippa. Jag står ju inte här och blir yngre direkt, men... Nej, jag skojar bara. Okej. Här är ju de sakerna vi rensade hos pappa sist. Sen här har vi ju massa skor. Mm-hmm. De här ska jag sälja. Alltså de här har jag använt en gång för att jag fick skavsår av dem. Är det så? Jag tycker de ser fräscha ut. Har du använt dem någon gång? Ja, men jag har använt dem kanske en gång. Men inomhus bara, så att de är ju typ nya. Ja, men sen till exempel, de här skorna har jag också bara använt någon gång. Och anledningen till att jag har de här är för att jag jobbade jättemycket med Nocco när de fortfarande var nya och innan jag blev vegan. Var mer så här typ
från start och jag fick vara med och ta fram de första smakerna så där. I alla fall, jag tycker det var lite kul. Och då var det en fotografering vi hade. Och då hade de här skorna på mig, så att jag faktiskt bara haft dem här en gång och det var på en fotografering. Men jag tror att det var att de inte passade mig, så att jag hade dem ju på fotograferingen för att vi skulle ha de skorna på liksom modellgrejet. Men sen efter det så de passade inte, så jag kan inte träna i dem. Ja. Så de är ju också nya. De här skorna kan vi också sälja, för att alltså jag behöver inte dem. Det här är en sån här mockajacka typ. Jag vet inte om det är riktig mocka eller inte. En bomberjacka. Vad är det här? Den här ska vi spara dock. Det är tuggleksak till dig. Nej, det här är en igelkott som min mamma sydde till mig typ när jag var ett år. Så den är lite rackig nu för att jag har haft den liksom i 20 år. Men den är 20 år gammal, men mamma har faktiskt gjort den. Så den kan inte jag förstår den, men det är klart att vi sparar den. Och här i ligger det faktiskt många saker. Sen har jag en del jackor som hänger här. Och typ den här. Jag använder den inte. Den är ju jättefin, är den ju. Ja, och den här till exempel. Också jättefin. Ja, en stickad kappa. Men vad sa du, har du haft den i 2 år? Ja, men jag har inte använt den. Nej. Ursäkta mig. Hon sa att hon är som flyttar på sig när man säger ursäkta mig. She's smart. Jag tror att jag kommer använda den här. Nej, tyvärr, det tror jag inte. Nej, för jag har haft den, men jag har inte använt den. Nej, okay. Men det säger ju sig självt. Den här, som jag hade på Halloween. Rödluvan-dräkten. Det kanske någon vill ha till ett förspel. Ett förspel? Ja, man vet aldrig. Du menar när man ligger och har sex? Ja, exakt. När man samlagar. Ja, eller till nästa Halloween. Ja, okej, okay, ja, det är med. Den här kommer jag, alltså jag hade den förra Halloween, så nästa Halloween kommer jag väl vilja ha någonting annat. Ja. Men det var alla jackor, och då är det bara de här kartongerna. Yes, och de tar vi med oss upp, så fortsätter vi där. Vi typ rensat lite, eller mycket. Och det tog lång tid, alltså klockan är 9 på kvällen nu. Alltså det har tagit jättelång tid, men det blir bra. Och nu tänkte vi bara att vi måste få i oss någon middag. Så att jag står just nu här och gör zucchinipasta för att jag vill ha det. Och sen har jag massa andra, alltså titta vad smidigt. Det blir liksom pasta och zucchini. Alltså man kan ha i allting här, alltså man kan göra med morötter och sånt också. Jag kan varmt rekommendera den här lilla apparaten. Jag kan länka den i beskrivningen för er som är intresserade av en sån. Väldigt smidigt. Sen har jag rödkål. Jag har kale. Vad heter det? Kål. Heter det bara grönkål? Ja, green kale. Gurka och tomat och lök och broccoli. Böngroddar. Alltså jag tänkte bara göra typ som en stor skål med massa grönsaker. Och sen så, nej, jag vet inte om jag vill ha något slags köttsubstitut eller om jag typ vill ha kikärtor. Det blir jättebra middag, för alltså nu känner jag vi skulle börja göra middag nu. Och jag bara, ska vi göra det här? Och sen Jesper bara, ska vi verkligen göra det nu? Och jag bara, kolla på klockan. Jag bara, klockan är 9, vi kommer inte få middag förrän 10 på kvällen om jag gör något avancerat. Så att, det blir sallad. En stor sallad helt enkelt. Skitbra! Fixat mat, och vad är klockan? 21.03, alltså det har tagit oss typ 10 minuter att göra allt det här. Det är alltså allt och allt, inte så mycket, men jag har gjort min sallad här. Det ser ut som att jag typ inte har någon färs, men det ligger in under. Jesper har någon sån här taco-ish. Vi har gjort dipp. Vi har chips. Och så de här godiserna som jag typ nästan redan har tittat upp. Och jag tänker typ att jag kanske ska avsluta vloggen här, för att nu börjar klockan liksom bli sent och imorgon ska vi upp tidigt och förbereda för bloppisen och jag är så nervös. Men det ska bli kul. Ja, Jesper har till och med tagit ledigt från jobbet bara för att jag bara, kan du snälla vara med mig? Jag vet inte varför jag är så nervös. Så det är så här typ, tänk om ingen kommer. Det kommer komma jättemånga. Ja, men det kommer komma folk, men så blir jag nervös att det kommer komma folk typ.
Alltså jag är lite så här, jag vet inte. Det kommer gå jättebra. Och jag ser så mycket fram emot att träffa er som ska komma. Eller ni som vill och kan komma. Så, men det var nog allt för mig idag. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var bra. I så fall får ni jättegärna lämna en tumme upp. Och så ses vi snart igen. Så till dess, ha det bäst. Hej då!